Ta på den här kavajen och på mitt kommando genomför du utmaningen som väntar. PS, du får enbart prata danska. Ja. Yeah. Alltså, ja. Oh. Katastrofen. Ja. Oh. Jag är skitdålig på danska. Alltså min starka sida, det är inte att prata. Och framförallt inte på danska. Nej, men det här är Pia som ger... Det är Pia som har gett ett svart kort. Till Maria. Till Maria. Ja, vi ska få höra en nyhetssändning. Varsågod, sitt. Och du kommer att få, som det är på alla nyhetssändningar, olika bilder att förhålla dig till. Välkomna till nyheterna. För det här, den 10 april, så föddes en kvinna bara från sin hemstad i Onsheve, i södra Danmark. Hon är inte funnit för att hon försvunnit från det hemma. Ja, men jag försökte ha någonting att säga, men det var som att orden var inte hela tiden med mig. Gröna Lund, öppna! Den nya naturen om lilla handduftnil. Det kommer vi inte att förstå för att vi kommer här. När de äter på en kex så är det inte något som vi får handelstövlet hörbara. Sen så är det vädret. Vädret börjar nu. Så här. Det kommer att regna flera veckor framme. Rakt framåt åt sidan och sen rakt på i solsken och ha det gott många gång. En solsyn på näsen så vi inte försöker att det lavlaves helst. Åh, herregud! Så kan de hålla sig? Däröver kommer en stor lavdryck över sydöstra kusten som det inte så fallet att bry sig om. Det kan vi skita. Ja, faktiskt. Det spelar jag från skäder lite grann. Ja, det är nog för idag. Tack ska ni ha. Tack, Snyder. Tack. Lysande Maria! Ja. Alltså... Hur kan ni inte skratta? Nej, det är faktiskt... Det är helt magiskt. Alltså, det var... Det var jätteroligt. Det var fruktansvärt roligt. Maria. Det var helt det var fruktansvärt bra. Men man ser alla de här roliga sakerna som händer här. Så tänker man, vilket slöseri. Det här är ju roligt. Om vi fick sätta ihop det här och repa och göra. Vi här skulle ju ha liksom en revy. En riktigt bra revy. Slutsålt. Yeah!